Jag har sett mycket i mina dagar. Jag har sålt mycket posters i mina dagar på 70-talet. Jag har aldrig sett så här mycket och så här fint på ett och samma ställe. Det här är makalöst. Det är breathtaking. Alltså, jag saknar ord. Kan ni tänka det? Bernt Månsson saknar ord. För att upplevelsen är så stark så att det finns inga ord. Och de ord som finns, de är så vackra så att de går inte att uttala. Kan ni förstå det? Wow. Wow. Jag har då aldrig sett på maken. Herre min, alltså. Martin, allt det här är din inner sanctum. Det här är allt det här som är Kiss för dig. Jag har aldrig sett dess like. Det är otroligt vackert. Det är en religiös upplevelse för mig som Kiss-fantast att få besöka det här rummet. Och jag undrar, hur känns det här för dig? Det här är ditt rum. Det här är ditt. Alltså jag försöker att hitta ord, men det går inte att hitta ord ibland. Nej, jag är ganska van. Du har bott i det här rummet mer eller mindre i hur många år? Inte så länge det här rummet. Det är mitt coronabygge. Det var väl då jag fick riktigt fason på grejerna och utrymme, så jag har kompletterat upp en del jag saknade och sådär och få till framförallt med affischer och så. Ja. Leksakerna har jag mycket sedan gammalt. Alltså. Men det är jag slappnar av, jag trivs, jag sitter där med gott. Det är som meditation. Slappna av är ju inte, för dig är det rätt ord. För mig är det bara wow. Och alltså ja, alltså ni förstår liksom, hade ni varit i det här rummet så hade ni känt precis som jag känner. Vilka ord kan jag sätta på min tunga och fråga Martin utan att det blir alldeles banalt? För det här är inte banalt, det här är otroligt. Martin, berätta om dina grejer. Börja någonstans och framförallt. Martin, berätta om din samling och framförallt börja från början. För jag tror det är väl här det börjar allting. 77 började det för mig. Lyssna på Kiss, samla poster och allt det här. Mycket nostalgi här. Men min samling, att jag började samla, det var egentligen 96. Okej. Efter Donington. Ja. Jag var helt knäckt för jag tyckte det var så jävla bra och kul. Du har ju fått vara där och vara mitt i den här... Ja, 96 då, det sa jag va? Ja. Inte 88.
Och då fick jag väl ett sug och började samla igen. Och då ville jag först samla ihop mina gamla posteraffischer jag haft som barn. Såklart, det började där. I taket? Ja. Och sen var ju då också internet kom, eBay. Inte så dyrt på den tiden. Nej. Och man upptäckte att det fanns så mycket mer. Så jag började samla på hej vilt på allt. Men om jag ska berätta i stort så finns det ett system här inne då. Det här lilla skåpet, det är Sverigehistorika. Det hade ju inte så mycket saker här. Nej. Det finns nog något jag saknar kanske, men den såg vi de flesta när vi växte upp på 70-talet. Jag vet vad min kommer ifrån som jag hade. Extra small dessutom. Ja, det är svårt att hitta stora. Den fanns nog säkert bara i barnstorlek, tror jag. Kiss var nog så barnsliga så att de såldes nog bara på barnavdelning. Så kan det vara. Jag vet inte, men jag har aldrig sett en stor. Nej. Jag har inte sett så många i och för sig. Det här var ju en grej som jag vet Domus tog fram. Domus av alltså på den här tiden så var Domus och Konsum och Coop, det var ju liksom, dit ville man inte som ung tonåring gå med sin mamma och pappa. Men de ville att man skulle gå dit, för där var det prisvärt. Ja. Så var det säkert. Domus och Epa. Ja. Nej, men så det är den biten då. Jag känner igen faktiskt 2 saker från den här första hyllan. Det är de båda klistermärkena för Love Gun, och den här tror jag kom under Rock'n'Roll Over-tiden. Ja, det tror jag. Och när jag hade fanclub på 70-talet, Kiss Fan Service, då var det de här 2 som jag fick ifrån EMI. Och de sa, vill du ha några? Skit i björnen i skogen, det är klart jag ville. Så jag fick ju kanske 100 av varje. Och så delade jag ut dem till de som var medlemmar i fanklubben på den tiden. Och du har ju en grej här också som jag tror de flesta har lösa bilder av, men få har i paketen. De här filmisarna. De förekommer på Tradera. Så att det finns. Ja. Om man vill ha det. Och jag måste få fråga, vi ska gå ner ett steg här. Och för oss då som har varit med lite så är det lite svårt att gå ner, men vi ska försöka. Och här under så har vi då 1976. Jag känner igen en eldsprutande Gene Simmons och lite annat smått och gott. Men här finns det en flagga. Ja. Jag var på konserten 1976. Jag såg ingen flagga. Men den här är från 76. Den känns väldigt 76 när man tar i den. Och killen jag köpte den av, han sa att han uppfattade det som att det fanns gott om dem. Han sa att det var Jeans bastekniker som gick och delade ut dem fram vid staketet. Okej. Hur han nu visste vem det var. Jag har ingen aning. Nej. Det är den historien jag har hört. Var det nu så att han delade ut ett gäng, det kanske inte var mer än 25, men om alla var precis där han stod, då såg det väl ut att vara många. Ja. Men jag har ingen aning. Den kan ha delats ut under hela Europaturnén. Eller bara på Gröna. Ja. Men jag tror på killen. Jag vill påstå att han kommer därifrån. Ja. Men jag var inte där. Så jag kan inte bevisa det. Nej, och jag var där, men som sagt, det skulle vara så spännande om någon mer på något sätt kan bekräfta den här flaggan. För den är ju fantastisk och den är unik. Ja, det är en av mina ögonstenar i samlingen. Och den känns så 76. Den är så 70-tal. Den ser jag cool. Jo, här är The Aussie Wall, Australienväggen. Ja. Det var ju också något jag upptäckte där då. eBay, allt som man aldrig hade sett. Så att jag sökte, det var ju hur otroligt mycket coola prylar det kom i Australien när de var där. På 1980 då. Ja. Så det har väl varit lite särintresse lite grann för mig. Försöka hitta prylarna där nerifrån. Och det är ju åtminstone för oss svenskar på den här tiden, och som vi ju redan har nämnt, inget internet. Och det fanns ju kataloger och annat. Mest obskyra sätt att få tag på grejer. Men de australiensiska grejerna, de såg vi aldrig här då. Första jag kom i kontakt med det var på nätet också någon som hade någon hemsida som hette någonting med Warehouse Find eller någonting. Antagligen köpt av
kanske av coin själv. De där kammarna till exempel sålde de lådvis för småpengar. Och även mycket från merchbladen. Gick att köpa svinbilligt slutet på 90-talet där. Men där såg jag dem första gången. Ja. Sen, jakten var ju på eBay till stor del. Och så har jag bytt ganska mycket med en kille som heter Phil Castle, vad han heter. Många har sett han på internet. Han har en liten Australiengrupp där nere för samlare. Så jag har bytt en del. Köpt på eBay. Tack och lov. Mycket av det här jag köpt på eBay, det hände för 15 år sedan. Kanske 10 år. Innan allting drog igång. Ja, för det var ju strax innan corona och framförallt under corona som priserna blev tokiga. Då gick det inte att köpa någonting. Så att idag hade jag ju inte kunnat, jag hade inte velat börja om den här samlingen. Nej, och det förstår man ju. Inte till dagspriserna, och mycket av det här ser man aldrig till salu nästan. Det var jättetur om du skulle springa på dem där sättet. Ja. Och även maskerna är väldigt svåra idag. Det är bara jeans som är vanlig, för den fanns i den här showbagen som de sålde. Okay. The Royal Easter Show fanns i Australien. Det finns fortfarande varje år. Skördefest eller vad man ska kalla det. Då sålde de showbags. Det har vi här. Ballongen kommer också därifrån. Och det är en Kiss showbag. Den ser ut så. En liten plastpåse. Ja. I den fanns en jeanmask. En liten kam. Sån här tryck till tröjan det stryk på. Och en knapp och ett stort vykort. Och jag har även sparat lite annonser, tycker det är roligt. De där kommer från en Coca-Cola showbag. De hade också showbags. Och då fanns det några Kiss-prylar i deras. Så det är också från Royal Easter Show då, som man säger. Och på den lilla väggen där så hör jag lite annonser för vad som fanns. Det fanns med Smurfer eller Hulken. Det fanns massa olika showbags. Bara att välja. Och så är det varje år liksom. Det som gäller, det ska barnen ha. De ska ha sin showbag när de går dit, helt enkelt. Jag fattar. Det här är lite intressant för att en av transfergrejerna längst upp till vänster här, den, när jag hade fanclub, jag var ju en sån här som jag ville ju hitta merch att kunna förmedla till medlemmarna. Och det här kommer jag ihåg, det fick jag som ett prov. Men kvaliteten på den var så himla usel så jag tänkte att den där vill jag inte sälja vidare. Och det är svårt att hitta hela. Ja, och så nu så står vi hemma hos dig. Och det är första gången jag ser den här sedan 78, tror jag. Nej, det var senare. Den såldes 80. 80, okej. Jag 80 såldes allt, sen dog det platt. Så de här Kiss Diary och Kiss-kalendern, de är för 81. Men de såldes i 80. För folk skulle ha dem 81. Men 81 kom det inte mycket med. Ja. Det är ju... Den nedersta, det är ju fortfarande de här Ozzy. Ja, det är australiska jackor. 2 av dem är från turnén. Det är ju för in-house, eller vad säger man, gänget som jobbar. Och där sålde de en jacka. Det fanns ju motsvarande i USA, fast här har de ritat in Eric Carr då istället för Peter Criss. Ja. Det är det unika med den. Sen hade de ju skolväskor. Bägar finns i 3 storlekar. Jag får nöja mig med en. Ja. Och där har vi transfern som jag pratade om. Hemsk sak, men här ser den bra ut. Så det är Ozzy-väggen, väldigt kärt för mig. Det här är ju coolt också. Klistermärkena som följde med. Det kom 2 flingpaket. Oj, nu ringer det på dörren. Det är inte jag. Kanske får ta om det sen. Det kom 2 olika flingpaket. En var ju den med maskbilden och en annan var 77-motiv på baksidan. Och så fick man med klistermärken om man skulle klistra i då. Så där nere ska ju såklart de ska sitta där. Och på den andra stora bilden så ska ju de ansiktena på. Yeah. Och det har bara en tyvärr. Finns en mindre variant om som heter Vita Brits, någon slags bar man kan köka. Och det här är också Australien? Ja, allt är det från Australien. My God. Men i Berlin eller något, några sminkföretag, det har jag tyvärr aldrig hittat någon komplett. Det gör man inte. De sålde ju Kiss, vad kallas det, necessärer med smink i. Det följde med lite smink och någon godis. Ja. Och de här små bilderna här ska vara därifrån. Okay. Plötsligt att den lilla knappen låg med. Ja. Och de har någon hittat på ett lager, en jättelåda. Gick att köpa billigt, alla utom nummer 2.
Så praktiskt. Sticker den upp så är det flera tusen. Ja. Eftersom nu har ju många samlat på de andra och har bara en som fattas. Så det förstår jag ju. Och det är därför man hittar dem. Och de är ju tomma då från det här lagerfyndet. Ja. Ja, här är ju då A Coin-väggen kan man väl säga. Okej. Det här är ju allt som såld, med vissa undantag. Ja. Men leksaker kom i USA. Det mesta kom ju 78-79 där. Mycket av det här är inte lika kanske raritetsbetonade så. Men det är jävligt snygga och coola grejer, tycker jag. Det är väl en slags kvalitet också under den här, alltså när det var och coinstämplat, då visste man att det här var... Ja, och framförallt så vet man det officiella grejer. Det finns ju, jag köper gärna pirat också om det är samtida och det är coolt. Ja. Det kan vara kul, jag har lite grejer där. Men på något sätt, det är väl ryggraden i en samling är väl att ha coin-prylarna liksom. Absolut. Och de flesta startar med de här klassikerna. Lunchboxen som vi knappt vet vad det är i Sverige ska man ju ha. Och det är också sånt jag tack och lov köpte för länge sedan. Skivspelaren är otroligt snygg och absolut megodockorna. Det är väl grundpelarna. Kom Marco. I en Kiss-samling. Fånga skivspelaren här. Men vill man spela skivor på den? Jag har aldrig försökt. Den går ju på 110 volt också. Du behöver en trafo också. Något måste man ha. Men fortfarande den är ju makalöst läcker. Jag tycker den är snygg. Ja, Halloween-dräkten. Sovsäcken där, eller sovtäcke kallas det väl. Det är ju med blixtlås för att sova. Jag har en pyjamas till den. Det matchar fint. Lite promomaterial har jag också. Jag kommer ihåg den här pappersjackan. Och jag såg den första annonsen på pappersjackan. Så tänkte jag att det kan inte ha på det. Den går ju sönder bara man andas på den. Men din håller. Du har inte, det är ingenting som du tar fram och provar. Jag har inte använt den så mycket kan jag säga. Nej. Jag har aldrig använt den. Nej. Bra. Fortsätt med det. Faktiskt. Ja. När den stått till sig. Och sen har du alla belt buckles. Som från... jag har de flesta från orderform. Ja, det har jag nog. Alla man kan beställa i skivorna. Sen kom det ju många fler. Men jag har dem från skivorna, det har jag. Det som retar mig mest är ju att jag saknar ett par knappar där från soloskivorna. Jag har inte hittat det rätt pris tycker jag. Och halsbanden kommer jag nog tyvärr aldrig att kunna köpa. Och Peter Criss fanns en bunt billigt ett tag, eller billigt. Mindre dyrt. Ja, men idag kommer Ace eller Paul ut på eBay. Jag vet inte om de lyckas sälja dem, men de vill ju ha $1,500 för dem. Liksom. Det är helt löjligt. Men de är svåra. Ja. Men då vet ni tittare och lyssnare vilka grejer som Martin till en rimlig slant skulle kunna tänka sig att investera i. Du har ju en av de första merch-grejerna som jag la märke till i Sverige. Och det måste vara 76 i alla fall. Det är byggsatsen. Bilen. Som jag tittade på så tänkte jag att den köper inte jag. För den kommer jag inte kunna bygga ihop. Men den var häftig. Och det var så under flera år som, jag tror det var Stor och Liten som hade den här i Stockholm. Och den har man ju gått och klämt på. Den fanns i Trollhättan. På lek och hobby. Jag köpte den aldrig. Jag tyckte nog att det var lite mycket pengar i den åldern. Ja. Och sen var det vuxenpengar och då... Ja, blir något annat. Häftigt. Och så make-up-kittet förstås. Det är ju... Ja, det finns ju 2 versioner då. Egentligen 3. Det finns någon felstavad också. Men en är med oljefärg och den andra är med vattenfärg. De fick dra in den första för folk fick eksem och besvär. Så det kan gå? Ja. Jag vet bara att under den här tiden också som den här kom, jag och min kamrat på den tiden, Anders Steiner, vi försökte hitta sådana här make-up-set. Det gick ju inte i Sverige. Och sen var det någon som sa till oss att om ni går till teaterspecialisten, då kan ni få pancake makeup. Tegner köpte. Han använde sina. Jag har fortfarande inte sminkat mig som någon utan medlemmarna. Tiden är inte slut för mig, men det har ju tagit några år. Men du har en annons som är lite småintressant här skulle jag vilja säga. Ja, det är en tidig pryl jag har. Det var min lilla hylla för
förtida Kiss. Klubbdagarna. Det är faktiskt... Det är originalet. Det är en originalannons, ja. Oj. Den är urklippt ur en tidning. Och fotorna är faktiskt de som Lydia sålde på de här Kiss Convention som var runt Revenge-turnén i England. Ja. Hade hon foton med sig. Så de kommer faktiskt från riktiga negativ. Hon har gjort sig en krona i alla fall på det här. Häftigt. Sen har vi allt annat man behöver i skolan. Pennor, suddgummi. Några klistermärken. Och diverse block då, det är väl skolavdelningen. Självfallet. Sen gjorde ju Viewmaster då lite såna här reels med bilder. Viewmaster var ju oerhört inne ett tag. Och i USA hade de ju även, där är ju någon slags ficklampa då. Det kan man ju sätta i någon slags film och köra som diabilder på väggen nästan. Ja. Nu har jag inte den filmrullen till den tyvärr. Jag har bara själva den. Så det är en liten lucka som behöver täppas till där. Och den blåa lilla manicken, där kan man se Kiss-video utan ljud. Allt det här som man aldrig fick göra då. Men händer att du liksom tar fram den här och så sätter upp den och så... Jag har ju kollat igenom Viewmaster. Tyvärr, det är ju någon av 79 videoserna. Men den slirar. Jag har inte lyckats se mer än någon minut. Ja, det är ju jättesorgligt. Ja, å andra sidan, den står där. Ja. Jo, absolut. Funkar den inte, det är inte hela världen. Nej. Jag har en radiostyrd bil där uppe, jag har aldrig försökt starta den. Om den funkar eller inte, det är helt ointressant för mig. Den står ju fint där. Är det en sån här Mattel-bil? Jag vet inte. För Mattel hade sån här där det finns bara en enda spak att köra med. De hade ju en Datsun och allt möjligt. Det har jag aldrig tänkt på fabrikat, så jag bara tänker det där är Kiss. Ja, någon måste ju ha tillverkat den också. Ja, självklart. The Radio. AM-grunkan som... I alla fall i annonserna så sa de ju att det här är bra grejer. Jag har lyssnat på AM i den här typen av radio. Det kanske inte är hi-fi-kvalitet riktigt. Nej. Men det är en känsla att få äga den. Är det lådan bredvid? Det är kartongen. Häftigt. Det måste vara svårt att hitta. Vill du betala idag så hittar du den nog relativt lätt. Men den har ju blivit ganska dyr. Ja. Det var ju någon kille i Kalifornien som hittade någon låda sådana för några år sedan. Men han är ju utlös i prissättningen. De vet att ta betalt. Ja, det gör de ju. Hade vi tittat upp i taket? Marco visar vad som finns i taket. Det här är ju deluxe-versionen av vad alla ungdomar hade i Sverige någon gång i mitten på 70-talet, slutet på 70-talet och början på 80-talet. Innan han flyttade hemifrån och ens föräldrar sa, vad ska du göra med de där i taket? Ja, vad ska jag göra med dem? Men du har ju liksom tagit steget ut. Här är ingen häftmassa eller nålar eller häftpistol, utan du har liksom kört vuxenversioner. Du har gått all in. Hur har du fått upp allt det här? Ja, det är en kamp. I efterhand så önskar jag nästan att jag hade haft reflexfria glas. De reflekterar väldigt mycket. Men det hade blivit så vansinnigt dyrt. Ni förstår ju att jag är ganska pedant när ni ser hur det ser ut här inne. Ja, jag skulle inte säga emot. Så, jag köpte en stötta på Biltema som man trycker upp gipsskivor i taket med. Ja. Och sen gjorde jag träklossar som jag mätte in som distanser. För att det skulle bli rakt. Och så har jag borrat rätt i ramen och bara skruvat upp dem. För att om det liksom typ bara skulle haft en sån här byggnadsställning och lagt det på rygg och försökt att... Nej, jag såg till listbitar, olika längder passar in. Det här är ju tygavdelningen. Klädavdelningen. Ja. Och här finns det mycket som vi kanske inte har sett helt nyligen. Nej, en del saker är kanske inte alla så bekanta med. Det beror på hur insatt man är. Ja. Det här är ju, tycker jag då, det är ju det vackraste som kom. Jag har tyvärr väldigt få
De gjorde ett samarbete med, heter Image, klädbolag. Och det var en kedja i USA som hette J.C. Penney som sålde dem. Gav även ut postorderkataloger med lite annan Kiss-merch. Så det finns flera skjortor. Det finns shorts med pikétröja. Ja. Det finns jeans. Jag har ju fått tag i jeansvästen då. Och en... men... Det här är... I rätt ålder så... Den där kommer ju varken du eller jag i. Nej, tyvärr. Så det är någonting jag har väldigt lite av. De här fanns ju på merchbladen en gång i tiden. Ja. De är från 70-talet. Den är det någon som har kladdat på tyvärr. Men det har ju sin charm. Ja. Men jag skulle väl gärna byta ut den. Det här är ju... Är den här... Den är inte skrivtryckt. Ja, det är så här riktiga tryck. Nej, jag vet inte hur de gör. Jo, men det här är skrivtryckt. Det här är en av de få Kiss-tröjor som jag hade överhuvudtaget. Det mesta köpte jag in för att sälja vidare till medlemmar. Men den här har jag inte kvar. Men jag hade den kvar. Den gick ju att beställa i Postertidningen också i Sverige. Just han tog hem ett gäng sådana och på några spännen. Sett annonser. Såg då och har dem nu. Så att den fanns väl några i omlopp här kan jag tro. Och sen så har du grejer för när man är kall. Lite jackor. Ja, det här är väl en roadie-jacka kanske man kan kalla det. Det var något roddarna hade där på 70-talet. Turnerade med Kiss. Det är en promo-grej. Står Casablanca på framsidan. Den är lite svår att ta loss tror jag. Det delar de väl ut lite hejvilt. Den är lite vanligare förekommande. Du är en trevlig person. Här får du en jacka. Varsågod. Det här är en riktig bastard. Det här vet jag inte vad det är. Jag vet inte om den är äkta. Vi vet den tror jag nästan att jag ska ta loss. Ska ni få se. Det är återspännande om den. Den hittade jag för några år sedan på eBay. Och jag har inte tagit tag i och forskat i den. Vad det är för någonting. Du kanske kan få hjälp av våra tittare och lyssnare. Men den känns ju genuint äldre när man tittar på den. Jajamän. Där har vi... Gamla 76. Ja, den har man ju sett förut. 75. Och här har vi då Kiss Army-loggan. Och då påstår han att den här är köpt på en tidig Kiss-convention. Kanske tidigt 90-tal, sent 80-tal. Av den här killen, man nu heter han som står som upphov till... Bill Sharkey och sen står det K.A. Han säger att det var han som var med och drog igång Kiss Army. Han finns på Facebook så jag har väl tänkt att kontakta honom och skicka en bild och fråga, är det här en riktig grej? Du får passa på. Ja, helt enkelt. Jag har bara inte fått tummen nu. Nej. Så den här är lite mysterium. Det kan vara en jävligt cool grej eller också att lurendrejeri. Jag vet inte. Vi får också. Ja, men den finns ju inte mycket. Vad ska man göra? Det finns inga bilder på. Jag har aldrig sett den. Nej. Och den, så alltså, den är ju ibland får man ju chansa. Och det här var inga stora jättesummor. Nej. Och själva, vad heter det? Baksidan av Kiss Army-märket är ju, den är ju ett bastant. Det är ju jäkligt tjocklager med eller sytt helt enkelt. Så om någon vet. Det måste vara en väldigt begränsad sak för jag tycker jag ser mycket saker relativt ofta och en del sällan, men jag har ju hållit ögonen öppna i 30 års tid. Det har jag aldrig sett någonstans. Jag vet inte vad det är för något. Så den är lite spännande. Ja, bra att du visar, för att som sagt idag har vi möjlighet att fråga våra tittare och lyssnare. Lyssnarna måste ju titta, för det är svårt att beskriva en jacka på det här viset som är vit och som har ett svart och vitt. Och jag tycker också att på baksidan. Men om det skulle vara någon sån här scammer som tryckte upp en massa på 90-talet för att lura folk att det är gammalt, då borde det ändå funnits fler i omlopp tycker jag. Om de hade stått på conventions och fortfarande strängt dem liksom. Ja, och fortfarande så är det kvalitet. Det är det som är. Jag tror det är en gammal jacka. Jag tror. Sen har du en liten grej jag känner väl igen från den här turnén 1980. Jag har ägt en sån här själv. Ända tills trådarna, för kvaliteten under ärmarna, under armen. På min sikt den är ju sönder.
Och min mamma, den duktiga, sa att det här är alldeles för stort hål för att laga. Tjoff, så var den borta. Så kan det gå. Fast jag älskar min mamma. Hon var fantastisk och jättefin. Men väldigt petig. Man skulle vara hel och ren. Men den här är både hel och ren. Jag tror de sålde den på turnén. Jag var ju inte där, så jag vet inte. Men den finns ju på, i alla fall någon engelsk fanclub sålde den i något blad på den tiden. Nej, för att den såldes på konserterna och den gavs till vissa utvalda. Jag var till en utvald då. I alla fall. Samtidigt så fanns det en till och den var helt i silver. Ja, men det var ju en promotion. Ja. Eller ja, det var ju de som arbetade på bandet. Jag hade en, men... Och han hade, jag har sett bild på det någonstans. Jaha, det är din som hamnade hos Anders? Nej, det var som så här. Vi fick parkeringsböter i Stockholm. Yours truly hade inte pengarna. Så att jag bytte bort min silverjacka mot min del av parkeringsböter. Okej, ja, det var bra igen. Då kan det gå. Heikki, jag hoppas den fortfarande lever, för den var jättefin. Något mer jag faktiskt vill visa också, för det är så kärt för mig. Ja. Jag hade släkt i Kanada när jag var 78, skulle jag hälsa på dem i Vancouver, eller Vancouver Island, bodde de utanför Vancouver. Vi landade i Los Angeles. Där hittade jag tuggummi-bilder. Inte den, men jag köpte tuggummi-bilder. Däremot hittade jag inga Kiss-prylar direkt i butikerna. Massa Star Wars, men jag var nog i fel butik. Det var sommaren 78, så det borde ha funnits. Men i den här lilla staden Nanaimo så låg det en liten affär som sålde begagnade skivor, även affischer, nya affischer. Och de här två köpte jag. Campus Craft hette det bolaget som tryckte i Kanada. Och de är åtråvärda. Det är många samlare i USA som jagar dem. För de är lite svåra att hitta. Så det är barndomsminnen. Ja. Så alltså, de är favoriter. De känns lite grann som de här stora Aucoin-affischerna. Som om Marco vänder på kameran. Går hitåt. Här. Det är lite åt det här hållet. Fast den här kan jag bli alldeles så här varmsvettig när jag ser. Och de andra två som finns i serien. Men de här från Kanada som du visar, de är ju lika mycket att flämta över som... De gjorde ju en bootleg-version på den i mindre format från början. Och Aucoin, Bill ringde upp dem och sa, varför säljer ni våra affischer? Och de sa att, varför inte? Nej, varför inte, sa han, men då får vi ha betalt. Och så gjorde de en deal. Så han fick betalt för dem. Och de här är säkert inspirerade, de stora, men de är slarvigt gjorda. Varannan bild är spegelvänd om man tittar på. Det är grymt irriterande. Problemet med diabilder förr var ju att så kunde det bli. Ja, där har de ju loggan och de har ju fattat att lägga rätt håll i alla fall. Men många är spegelvända. Ja. Du har någonting uppe i taket också. Ja, det har ju Destroyer. Allra högst upp här. Butiksreklam för den. Ja, det är väl lite det jag har där uppe då. Den kom ju vid Destroyer-släppet. Jag tror den kom redan när de släppte Originals. Alltså den känns ju som The Originals. Ja, för att jag har sett en bild när den hänger på ett lager. Och istället för den lilla strippen under då. Ja. Så hänger det någon annan grej, någon Originals-grej. Ja. Är det på Paul Stanley Sword där då? Nej, det bilder. Kisslager. Nej, jag hittade den någonstans bara på nätet i något sammanhang. Så att jag tror att den har använts 2 gånger. Men jag vet ingen som har sett det riktigt med den där halvsuddiga fotot jag har sett. Och det är det här som är så spännande, att vi har hittat saker hemma hos dig nu som vi kanske inte riktigt vet bakgrunden till. Därför att de är så sällsynta. Men som jag har sagt till er som tittar och lyssnar, har ni svar på de här frågorna? En del frågor kanske vi ställer ganska rakt ut. En del frågor kanske vi bara snuddar lite på. Men känner ni att ni vill kommentera, gör det antingen på sociala medier eller där ni hittar podden eller vloggen, YouTube eller vad det kan vara. För vi är jätteintresserade. Och Martin är speciellt intresserad av att få rätt på lite mera. Ja, självklart. Där det behövs.
mikrofon igen. Ja, Martin. Nu har vi tagit oss ännu längre in. Alltså vi var ju in ditt inner sanctum. Men nu är vi det inner sanctum. Alltså det... ja, berätta. Jag kommer bara stå här och försöka hitta ord. Vad är allt det här? Ja, det är ju guldskivor. Platina. Awards. Som man säger. Ja. Och samtliga jag har är ju amerikanska då. RIAA hette ju de som gav ut dem. Ja. Certifiera när du sålt ett visst antal skivor. Lite lurigt att samla för sådana grejer. 9 av 10 ska jag säga är fake. Det finns väldigt mycket ute på marknaden. Så man ska vara lite försiktig när man köper sånt. Liksom ska du ha en riktig från rätt tid. Ja. Det finns efterbeställningar som är schyssta. Jag menar, Eric Carrs syrra lever väl på att beställa guldskivor. Som hon köper. Som köper ny, men då får du en ny skiva. De ser inte likadana ut. Nej. Men ska de vara riktiga så finns det lite regler. Det är en metal-stämpel som de kallar det. Ja. Man kan se också liksom här bytte de list från lite rundad istället för fyrkantig. Man kan ta det på det också. Så köper du live med en sån list på, nej, då är den inte från back in the day liksom. Och man ser också på, i alla fall med de Texas då som finns så jävla många, det ser du på färgen, de är ofta skavda, de har lite rött i guldet. Och platinaskivor, de har lite svarta pigment i silvret. Så det finns sådana sätt att se det på. Så att det är lite lurigt att köpa. Mm. Men här har vi i alla fall lite tips vad man ska kunna kolla efter. Jag har backstory på det mesta. Inte på Alive 2. Den är köpt på Backstage Auctions. Skulle man inte få... Jag skulle tro att den är riktig. Man. Får man inte 2 om det är ett dubbelalbum eller får man bara en? Nej. Inte RIAA gjorde inga sådana på den tiden. Däremot inhouse, Kiss egna plattor ibland kan du se att de har sådana på väggarna. Ja. Men då har det oftast den här skylten. Så man vet vem. Det står inte RIAA utan det är deras egna de gjorde. Ja. Detta är en riktigt tidig inhouse. Den har jag köpt från barnbarn till Neil Bogart faktiskt. Och någon anställd där som fick den när han som lite avskedspresent slutade tidigt. Ja. Så det man kallar inhouse, de billigare då. En del ser ner på dem och säger att det inte är the real deal. Men i detta fallet, den är en äkta gammal Casablanca. Den är fantastisk. Det är samma som alla de här bilderna man ser när de får på nyårsafton 75 får de guldskivor för live där. Ja. Det är också deras inhouse-skivor. Det är inte de här. De kom senare. Ja. De hade de inte hunnit få hem då. Men skulle du säga att det är någon skillnad på, vad ska man säga, en nördighetskvalitet om det är en RIA eller om det är en inhouse-skiva? För mig är det ju inte det, men det ska vara från back in the day. Liksom. Det finns skitsnygga senare inhouse på 80-talet. Men det är ju som att ha en nypress, eller vad man ska säga. Ja. Är den snygg så är det bra, men jag vill ha den från tiden de kom. Ja. Får jag bara fråga här när du ändå hade, vad menar du det här med metall? Att de Det är en plåtskiva. Jaha, det är en plåtskiva. Och inte plast. Jag tror det är sådana de har när de pressar skivor. Okej, som de återställer. Du menar mallen då? Ja, jag tror det är de. Så det är aldrig rätt skiva. Det kan vara 4 låtar där och stå 5 låtar där. Okay. Så det är inte den skivan du får. Man får det man får helt. Det är ju lite spännande faktiskt. Om man har några sådana här och så kollar man liksom, nej. För att det går inte direkt att spela. Det här är en lite rolig också. Såna här då. Är det också en sån man kallar inhouse då från Casablanca. För en 8-track. Såna här gjorde inte RIAA på 70-talet utan den här har de gjort själva. Och det coola är ju att den här kommer från Larry Harris. Han gick ju bort för några år sedan. Ja. Och då kom det ut en hel del så grejer på marknaden. Inhouse betyder att det är Casablanca och Kiss själva som gör. Ja. Och de andra är
externa som gör Ja, de är certifierade från certifierade på ett sätt. REA. Det är väl kanske som vi har STIM eller något liknande. Kan jag tänka mig. Men en sån här kan du göra själv hur du vill. Ja. Du kan till och med ljuga, skriva att du sålt fler än vad du har gjort om du tycker det är roligt. Liksom. Det här är bara Det skulle väl aldrig Kiss göra. Nej. Ja, så att om du skulle stå Marco Rovinen eller Bernt Månsson, då vet man att då är det nog kanske inte äkta. Det är något lurt. Ja. Men jag får bara du har ju Alive här uppe så. Mm. Det är Och det är en officiell. Ja, det ska det vara. Tyvärr bara lite skadad i transporten. Ja. Skivan lossade och så fastnade det. Den är renoverad så han har satt med så här häftkuddar och det hade farit runt på posten. Det hade blivit en skada. Så det plocka isär och lappa ihop den. Snyggt. Så det har vi där. Taket, lite promoaffischer. Ja. Svårt att se, det blänker väldigt mycket. Ja, precis. De är ganska vanliga. Den som är lite svår och som är lite snygg tycker jag, det är Double Platinum där. Den är tryckt på silverfolie. På Ja, men alltså, allting från Double Platinum är så snyggt. Så den gillar jag väldigt mycket. Och sen så är det ju då filmhörnan här borta. Mm. Den här är ju lite småspännande. Det var ju som så här när filmen skulle komma till Europa, In the Attack of the Phantoms. Sverige nobbade ju. Jag hade bjudit en del personer som var medlemmar i fanklubben att se den enda visningen var på Sergelteatern i Stockholm. Men danskarna och norrmännen, jag tror också finnarna, valde att ta in den. Och den här, om jag minns rätt så delades den här ut i samband med konserten. Jag själv fick en rejäl trav av polygram i Danmark som jag då även där skickade ut till medlemmar. Därför blir jag så glad över att jag ser den här, för den känns så vänlig på något vis. Nästan som en kompis man liksom har varit och delat ut till höger och vänster. Hur har du fått tag på din? Tror Tradera, men jag vågar inte säga. Nej. Jag har haft den väldigt länge. Bakom det så har du ju någonting som man blir så glad så att man blir bara här. The Mylar Ones. De här som, om man försökte beställa de här, vilket jag gjorde på den tiden när de här var nya, då försökte jag beställde dem och så de kom alltid fram trasiga på ett eller annat sätt. Och hur har du haft det för att få dem så här fräscha? För att de var hopplösa att få fräscha. Jag har legat och pejlat på eBay genom åren. Jag har aldrig köpt något komplett set, utan jag har fått någon lite här och där. Minns inte vad jag har gett eller hur. Nej. De är lite störiga för att det är inte lätt att rama in dem. Nej. De blir buckliga och det blänker. Egentligen borde man kanske limma upp dem, men det gör man inte så bra. Nej, herregud. Det är fyskäms att göra det. Men, för jag blir så impad de gångerna som jag ser de här, därför att de är så jäkla svåra att få till sig fräscht. Jag vet inte riktigt hur de tänkte när de gjorde de här. Jag tror att de bara tänkte att nu trycker vi på de här så blir det bra. Det var ju till barnen. Vi skulle bara ha dem på väggen en liten stund. Förbrukningsmaterial. Pallan Marco. Sen att vi samlar objekt nu, det är en helt annan historia. Nej, men det förstår jag ju absolut. Är det här också Bothwell? Eller? Bothwell, ja. Och den, då har lagt på sättet om affischen som man ville ha hemma. Affischen som gjorde att man satt i sin säng, fällde upp mittuppslaget på LP:n och bara lyssnade på Alive 2. Och hade man den affischen också, då var ju... Det där är inte bilden med full kräm. Nej, men jag vet. Skitsamma. Den är halvmässigt. Den är snyggare, den är finare färger, helt annat typ. Ja, jag gillar den med full kräm. Jag gillar den. Ja. Jag gillar kanske båda. Men den här borde du känna igen, som var med back in the day. Den känner jag till och med. Jag har haft den på det väggen. är också ganska gammal. Ja. Det var ju min Holy Grail som barn, som jag aldrig fick tag i. Alltså jag borde ju veta vad det här är, för den känns bekant, men jag kan inte säga att jag vet vad det här är. Det är en dansk tidning som var ihopvikt. Vänta, är det Sussi vi snackar om här? Man kunde beställa den i Sussi, fast det är en dansk publikation så att säga. Viker du upp den ser det ut som en tidning. Och så viker du upp den till en affisch. Och den gick att beställa i Sussi. Sussi fanns ju även på danska, så det var väl samma. De här danska förlaget, de hade ju ett sätt, de tänkte att de skulle
göra svenska versioner av sina tidningar. Sussi och det finns en del andra. Sonk, Go, alla de här tidigare danska. Och det är ju Williams förlag, danska från början, men där gjorde de i alla fall schyssta översättningar. Men grejen med Sussi var ju precis som du säger, de hade bilder som ingen annan hade. Därför att de var danska från början. Och precis som du säger, nu fattar jag varför den känns så bekant. För jag har sett den här betydligt mindre, men jag har aldrig sett den i det här formatet. Sen har jag ju efterhand nu förstått att många trodde att den här bilden var från Danmark, men den är från Paris, det fotot. Det är också något som är kul när man blir äldre och har internet. Helt plötsligt så vet jag varenda fotograf. Det är de här gamla bilderna, det jag älskar att spåra vem och har och när. Det finns en hel podd eller en vlogg idag som heter All Things Kiss. Där det finns en kille som har gett sig fan på att han ska få ordning på alla film- eller fotosessioner som har gjorts i och kring New York. Och han har gjort 74, nu är han inne på 75 och han liksom jobbar sig framåt. Och det är en otrolig upplevelse att komma på, kanske som du också gjorde med det här, att jaha, de är tagna då och de här är tagna en halvtimme senare och då var de en kvarter dit bort. Det är så här nördigheternas nördighet, måste jag säga. Vi har en sak kvar. Du står och håller. Du står och hänger på det. Flipperspelet. Jag står bredvid för att inte ha sönder den. Det har ju alla sett såklart. Men har man plats så är det väl något som är till. En kissamling, det tycker jag är. Har man plats och uddetig. Ja. Jo, men det är det. Man behöver lite utrymme. Jag ratade länge faktiskt. På grund av det. Jag har blivit själv erbjuden till ett bra pris att köpa en sån där en gång. Men jag hade inte ekonomin och ratade det då. Och så är det ibland om man har inga pengar. Jag har haft möjlighet att köpa fantastiska grejer för vad som idag är småpengar. Men då var när jag har inte 3000, skit i det. Idag har det kostat 30. Det är fortfarande så. Man måste liksom prioritera, man måste se om till vad är viktigt för mig. Var kommer den här ifrån då? Den kommer från Gotland. Det var någon annons på Facebook. Ett par. De brukar vara på lite sådana här kissgrejer tror jag. Hade en kåk ute på Gotland och jag vet inte, jag ville bli av med det. Så att det blev en liten åktur. Det är inte så mycket spelat på den här ser det ut som. Den är alls rätt så sliten. Inte så farlig, jag har sett mycket, mycket värre än det här. Den är lite rispig utanpå sådär också, men jag tycker det är charm i det. Jag skulle aldrig lägga något krut på att renovera upp det liksom som en del gör. Jag ser ingen anledning. Jag minns... Jag skulle förstå om ljusen har gått sönder. Och sånt kan man göra. Jag har faktiskt fick hjälp att byta, den var paj. Och de görs faktiskt idag. Beställde från Holland exakt likadant. Jaha. Så jag beställde faktiskt 2 så jag har en i reserv om någon mer gång. Om det blir någon vildfest någon gång. Jag minns en dag för väldigt länge sedan. Jag vet inte om det är 79 eller 80. Men då fick jag rätt på att flipperspelet fanns. Jag tog rätt på vilken hade rätten till flipperspelet i Europa. Det var en film som heter Bally. Som egentligen mest känd för att ha kasinon och annat på den här tiden. Och jag frågar, kan jag få komma och kika på ert flipperspel? Och det fick jag. Jag fick känna på det, jag fick prova det. Och så kommer den där frågan till slut. Vad kostar det? 20 000 sa de till mig då. Och det är 79-80-ish. Och jag bara insåg. De pengarna har inte jag. Men jag ville så gärna ha ett då. Sen precis som ni har pratat om så handlar det om platsen som du tar. Det här är ju ett rum som det här tar. Ja. Får jag bara återgå från till annat från den här. Du verkar väldigt fascinerad utav filmen som är en riktigt sån här... Jag är fascinerad på allt som kom runt om filmen. Mer än själva filmen. Och här är ju faktiskt mitt lilla undantag. Och jag går ju vidare efter 83 jag har satt gränsen. Jag har faktiskt lite nyare grejer från Phantom-filmen. Jag har reklam för köpvideon och jag har några bootleg-skivor där i skåpet och lite VS-filmer och sånt. Så här är jag ett litet undantag. Det finns så mycket, egentligen skulle jag vilja skrapa av här och fylla med Phantom-grejer. Jag har ju lobbykort i mängder och
Jag har massa prylar runt omkring. Vad är det som gör att du har varit fascinerad utav den så mycket? Att det var så jävla too much att göra en film som är så underbart 70-tal samtidigt som är så fruktansvärt dålig. Ja, det är något med det. Men som sagt, jag har sett filmen såklart några gånger, men det är prylarna runt omkring. Har du njutit av den här senaste upplagan som finns? Som någon har gjort ordning till HD-upplösning? Alltså. Ja, de har även lagt in allt material i samma film, förstår jag. Jag har inte tagit med tiden för 2,5 timmar, det får bli någon annan dag. Så jag ska göra det såklart. På att njuta, för det är kvalitet på hög nivå och så, men filmen blir inte bättre. Nej, det tror jag inte, såklart. Varför inte då? Men sen, det här är lite roligt. Det här har kommit fram nu. Det här är väl någon slags provtryck tror jag, från Italien. De kom väl aldrig fram. Men det har varit en kille och röjt nere i något arkiv där i både Rom och Milano och hittat grejer som jag... kortat namnet där, Kiss Phantoms bara. Det fick inte plats mera. Det förstår ju vem som helst att då måste man korta. Nej, för de har ju mixat med loggan också. Ja. Och det fanns även de här små stolpaffischerna eller vad man ska säga, lite varianter som ser dagens ljus nu för första gången. Så det är spännande. Och då är det något som åker ner för att de där ska åka upp. Jag ska göra om lite på den väggen. Jag har bara inte hunnit med det riktigt. Jag ska ändra. Ja, något kommer att försvinna där. Är det här originalaffischer alltihopa? Den här stora ja, den är från Italien. Är den från Italien den också? Ja, där finns det sjukt mycket grejer. Men varför har de så fruktansvärt dåligt tryck? De har ju förstorat upp den något otroligt. Den där, alltså. Det finns en sån som är dubbelt så stor. Det är alltså 2 sådana man klistrar ihop själv eller sätter upp bredvid. Men det är fruktansvärt dålig kvalitet. Alltså. Det är den säkert. För det här är ju... Och tittar man här, det här är ju inte skarpt, det här är ju uppförstorat så mycket det går alltså. Men det är en riktig grej liksom, den användes. Det är en riktig. Ja. De hade ju till och med typ lobbykort. Jag tror det kom 8 stycken i Italien som är 50 gånger 70 centimeter. Lobbykort? Ja, eller affischer får man kalla det. Det är ju inte lobbykort. Nej. Man kan säga så här också att om man åker till Danmark, i alla fall då under den här tiden och tittade på affischer så gjorde ju danskarna, de hade ju någon form av egen verkstad när det gäller att förstora upp affischer, lobbykort. Och jag tror fan att de hade något samarbete med Tyskland och Italien. Eftersom danskarnas sätt att göra filmaffischer på skiljer sig från de svenska. De svenska hade ju en vad man kallar för en verkstad som gjorde originalaffischer för varje respektive biograf. Så att affischerna där skulle vara unika. Jag vet inte hur det blev ute i landet, men i Stockholm så hade varje biograf egen unik skyltning. Och det hade varit häftigt ifall de hade kört upp Kiss Mr. Phantom på en svensk bio, typ i Stockholm, med jättestora grejer. Otroligt häftigt. Roligt samlarområde, udda. Men coolt. Min fråga är egentligen, Marco. Horror Rockfilm. Den var bra. Men det är ju Det är total vansinne. Men det här är ju tyskarnas sätt att uttrycka sig på. Ja, det där är skräck på hög nivå. Oh ja. Att den är vansinnig, det kan vi väl nog alla hålla med. Den är från Schweiz. Den finns 2 versioner. En med tysk och en med fransk text på. Ja, de är ju 2-språkiga. 4-språkiga om vi ska vara så. Sissedic. Just det, italienska. Och italienska. Och precis, Sissedissen. Ja, kan man säga. Otroligt lätt. Ja. Marco? Ja. Jag vet inte hur länge till jag pallar det här. Det här är en händelse. Jag vet inte om jag ska sätta upp den ihop med barnens födslar eller någonting sånt, men den här kommer högt upp på min Affischen eller upplevelsen? Upplevelsen av Martins, Martin också för den, men Martins inner sanctum. Men det är det här att du får inte glömma att säga det viktiga, att det är när en samlare går all in. Ja, men det är och gör det på ett snyggt sätt. Ägger inte i lådor, lägger det finns ute och titta, man kan själv komma in och njuta. Men innan vi släcker kameran, kära publik, ni måste kolla på en liten detalj. Följ med mig. Skulle ni med? Kom här.
Och så titta här nere, precis där. Vad ser ni där? Och där. Jo. Har ni sett något så läckert någon gång? Det har ni inte. Hur började allt sammans för dig? Vad började Kiss? Hur kom det sig att det blev Kiss? Och när blev det Kiss? Det var inte självklart, för jag var ju ABBA-killen när jag började skolan. Arrival tyckte jag var det coolaste som jag hade hört. Jag kan bara hålla med dig. Det startade med Osmos. När jag började skolan, första klass, så gillade jag killarna Kiss. Och jag var ju väldigt vresig och svårt att ändra mig, så jag ville inte ens lyssna på Kiss. Liksom. Jag var på tjejernas sida. Jag var ABBA. Men så var det min kompis Hasse, något jullov tror jag skulle leka. Ja. Och jag kommer in på hans rum och möts av en hel postervägg. Och blev inte riktigt så här, men ja, då blev jag ju förälskad. Kände värmen. Jag tror inte ens han hade någon skiva eller kassett med Kiss, utan killarna på kvarteret, man lyssnade hos varandra och så vidare. Så att jag bestämde mig för att det här är bra. Och tror att jag fick när fyllde år, Rock'n'Roll Over på kassett 77. Du kom med så tidigt i alla fall. Coolt. Och sen var det Kiss för hela slanten. Vi lekte Kiss och vi spelade på tennisrack och allt det här. Postertidningarna då. Ja. Och ni hade konserterna i huvudet redan? Ja, det hade vi, och vi övade och vi ställde upp skrivbord som trumpodium och vi var väldigt seriösa. Vi tyckte nog vi nästan var på väg att bli Kiss faktiskt. Bra. Så det var ju flera år. Varje teckningslektion så ritar man bara Kiss och allt det här. Ja. Så det var väldigt intensivt. Men sen blev man lite äldre så jag tappade den lite grann. Vi började ha sån här radiosdisco och kanske lyssna på Amy Stewart och Donna Summer och Willie Speeple. Ja, det var ju den tiden, 79. Ja, lite stor där och jag kom ifrån det lite. Och sen kom ju den här metalvågen då. 81, då började jag upptäcka alla de här New Wave of British Heavy Metal. Jajamän. Och den musiken var ju tuffare. Det var Judas Priest, Saxon, Motörhead, allt detta. Och The Elder. Den vill jag inte höra ens. Då. Nej. Idag uppskattar jag. Ja. Nej, men så jag kom ifrån det. Och det fanns ju i bakgrunden. Jag ville egentligen sett dem 80, men jag tjatade inte tillräckligt mycket för att det skulle bli av. Men det var inte så viktigt, annars hade jag nog varit där. Ja. Men 83 så var de första gången på Skandinavien. Och då blev jag är en väldigt nostalgisk människa. Ja. Och jag tyckte ju redan då att jag var så gammal så att jag blev faktiskt väldigt nostalgisk. Tänkte här står jag och ser de bandet jag tyckte om när jag var liten. Jag tyckte det var skitbra. Men sen andra hälften av 80-talet, jag började samla på Gary Moore-skivor. Reste nära och fjärran. Såg mängder med konserter med honom och alla andra band. Eller ja, mest hårdrock. Det var Iron Maiden och allt som fanns på den tiden. Men Kiss fanns ju lite. Jag minns ju var på Rockhouse. De hade nog ingen butik än. De var postorder. Fick in och rota. Det är i Göteborg, eller hur? Ja. Och då stod jag och höll i någon sån här Gary Moore White Label 12-tums promo utan tryck. Jätteful. Och den var jag tvungen att köpa, jag hade den inte. Och bredvid stod de här Teen Special, något heter de. Det fanns 2 amerikanska såna här vika upp affischer. Och jag kände att det där är coolt. Man var jävligt sugen. Får jag bara fråga dig, Rockhouse på den tiden, låg det i en liten gränd bakom centralstationen? Ja, den här gången jag var där, då var jag vet inte om de hade butik, men det var också i närheten av den Nordstan, någon våning upp i något hus. Men sen hade de en liten butik på baksidan av Nordstan, jag minns knappt var, men den var ju inte mycket större än det här. Nej. Sen öppnade de på gågatan några år senare och bytte namn till CD-specialisterna eller någonting. Det är ganska så stort. det var de? Ja. Okej.
För CD-specialisten tror jag till och med, de hade en butik inne på centralstationen Ja, det hade de. i Göteborg. Kanske. Ja, och sen hade Benga, så det har varit lite olika med det. Nej, men hur som haver, 80-talet, jag tappade lite intresset. Jag såg dem på Frölunda Borg. Tyckte det var bra. Men det kom ju så mycket musik. Svartdocken, Blue for Two, Sator, Sisters of Mercy. Sen kom Manchester, Happy Mondays, Charlatans. Älskar allt det där. Grunge-vågen. Fantastiskt. Och sen kommer Britpopen, Oasis, Suede. Det kom så mycket musik. Så jag var inte riktigt med på tåget. Det var väl egentligen Unplugged då, när den kom, som man bara, shit liksom. Då började jag liksom hitta tillbaka, kan man väl säga. Och så jag och en polare då, Blomman, när vi fick höra att de skulle spela på Donington 96, då visste vi ju inte om det skulle bli någon turné eller något mer tillfälle. Så vi sa, nej men vi får ta oss dit. Och den kvällen var ju helt, jag stod ju och skrek 2 timmar. Jag kunde inte prata efter det. Jag var helt knäckt. För Donington har jag fått beskrivet utav andra som har varit där. Just den här enorma massan utav människor. Och ni var alla där för att titta på, förhoppningsvis, Kiss. Det är makalöst mycket folk. Dels var det och dels var det också förväntningarna man hade i sig. Och man kan nog analysera en konsert och säga att det kanske inte var den bästa de har gjort, men den upplevelsen jag hade, det slår det mesta. Så då drog jag igång. Jag började samla postertidningar. Jag började åka på Kiss när och fjärran. Flera år. Höll på ända till Psycho Circus-turnén. 2 år i alla fall. Som du... Ja, som jag var väldigt mycket runt och aktiv. Sen tröttnade jag lite då när Ace håller först som hoppade av. De skulle ta in en ny gitarrist och tänkte nej, det är inget för mig. Så jag brydde mig inte. Men jag fortsatte samla. Men jag slutade åka på konserter. Okej. De var inte i Göteborg. Jag tyckte inte det var värt att ta mig långt. För jag tyckte, tuntigt, ny gitarrist. Sen hamnade jag av en händelse, spelaren, jag var i New York. Jag gjorde en turné med Motley Crue. Och så spelade de på något som hette någon amfiteater på Long Island någonstans. Den konserten var inte speciellt bra. Men då fick jag ändå tillbaka den när jag var där. Men det här är ju så jävla roligt. Och Tommy, det går ju bra och allt det här. Alltså, så då var jag på igen. Men som sagt, samlandet tog inte under den andra tiden. Men jag slutade följa dem som band många år. Du hade alltså samlat kvar, men kärleken och passionen för konserterna var, Nej, det intresserar mig inte då. Vilket jag kan ångra idag, för jag missar säkert en del kul saker. Men sen efter det så har jag ju sett dem när jag har kunnat, såklart. Det har jag gjort. Men jag är inte helt inlyssnad på monsterskivan och sådär faktiskt. Nej, det måste jag säga. Det som har kommit efter millennieskiftet, det har inte intresserat mig jättemycket. Nej. Men det är historien i alla fall. Jag har haft annat musik och idag, jag lyssnar brett. Så Kiss är inte allt för mig. Nej. Men jag lyssnar mycket på Kiss. Här inne finns bara Kiss-skivor. Jag tänkte säga att om vi sitter här inne, du kunde ha lurat mig. Och du hade kunnat säga, Kiss är det enda för mig. Det är allt jag bryr mig om. Det är allt jag lyssnar på. Det är min stora kärlek, min stora passion. You could have killed me, man. Men som sagt, jag är intresserad. Jag älskar bandet. Jag läser hyllmeter. Men det gör jag om andra band också. Så att visst, jag är väl Kiss-nörd, men jag ser mig som en musiknörd. Ja. Sån är jag. Så är det med det. Jo. Vad har du här? Ja. Jag önskar jag hade mer plats. Vi önskar alla att vi hade mer plats. Jag är fascinerad av gamla tidningar med Kiss på omslaget. Ja. Det kom ju så mycket snygga tidningar på 70-talet. Så man hade gärna haft en vägg att fylla med det här. Det kan man lugnt säga. Här har vi då Belgien tog jag fram. För jag gillar dem. De är lite udda. Väljare är ju väljare. Det är de som har pommes frites med majonnäs också. Så att
Det har de i Danmark med. Nej, det har remouladsås på. Ja, men de är tokiga på sitt sätt. Det är en gammal popshop. Ja. Svårhittad. Bra grejer i alla fall. Snyggt omslag. Men de här älskar ju Yuppie. Här har vi en passion kan jag säga för egen del från den här tiden. Jag hade mycket brevkompisar. Vi bytte ju material med varandra. Jag skickade ju svenskt Kiss och jag fick tillbaka sånt här. Eller att jag skickade ABBA-grejer ner till Belgare eller vart det nu än var i världen. Och så får man tillbaka det som man själv brinner för. Det var en fantastisk grej att kunna göra det. Men jag fick ju aldrig se hela Yuppie. Jag fick ju bara se dem i molekyler. Här har du 2 sidor, Bernt. Lycka till. Ja, nej, tyvärr klipptes mycket sönder. Men det finns ju lite hela. Och det är kul med de här europeiska tidningarna. Ja. Tyskland har ju massor. Bravo är lätt att hitta. Vissa är väldigt svåra att hitta. Men när man kommer till Holland och Belgien och så här. Då, det här är ju så snyggt. Frankrike, de här är ju konstverk. De kör ju lite Hans Hartwig, alltså Poster och Tiffany-killen. Alltså det är ju på varenda millimeter så finns det en rubrik eller någonting. Så var de dåliga på att sätta diabilderna rätt, men det får man ju ta. Det var en till. Men det här är ju... en av ganska få med rekord från den tiden. Och de var lite sena på bollen. Det finns inte så många tidiga därifrån. Nej. Tyskland var ju med. Där kan du hitta från 76. Ja. Så jag har en finsk tidning redan från 75 faktiskt med Gene Simmons på omslaget. Så sicky. Den var bra för sin tid. Så sånt här gillar jag att samla på också. Det står i mappar. Hur är det att få tag på såna här? För att, eftersom jag säger, allt jag fick var ju i molekyler. Så här var det att jag fick dille på att jag skulle samla ihop alla svenska musiktidningar från 70-talet. Den idén känner jag igen. Och detta var 97-98 började jag väl bygga det. Då annonserade jag mycket dagstidningar för att få tag i tidningar. Ja. Och eBay var ungt. Det var inte många svenskar som sålde där. Så jag köpte in mycket Veckorevyn med ABBA och sålde svindyrt på eBay. Köpte amerikanska med kissanslag billigt och jag bytte. Och sen började jag deala, så jag bytte väldigt mycket med folk som jag kanske först hade köpt något av på eBay eller någon hade köpt något av mig. Och sen började man hålla kontakt och man bytte och man dealade och några svenska killar också. Så jag bytte ganska mycket tag. Ja. Sen rann det ut i sanden, jag har inga kontakter kvar. Nu letar jag inte stenhårt. Ibland har jag köpt de här, köpte jag faktiskt i klump av en kille som har tröttnat. Ja. Men jag hittar något här och där. Tradera någon gång, någon eBay någon gång. Så att man kan säga att du har nu gissar jag, en kopiös mängd med musikens makt eller sång. Jag gjorde mig av med det. Jag hade alla musikens makt. Det var en tråkig tidning. Men det var progg, men progg. Jag hade alla nummer av Go, Sonk. Sussi saknade ett nummer av. Tiffany hade allihop med affischer, jag hade alla poster. Oviktiga till och med. Det är inte att leka. Alla utom en. Nej, det var en kille i Årsta som hade en samling. Han annonserade några år tidigare och fick tag i änkan från en herre som hade ett bokbinderi. Han band in årgångar till biblioteket. Så han fick ju ovikta punktvis. Och när han köpte den samlingen så tror jag det var cirkus 4x nästan av varje postertidning. Med något undantag. För Rod Stewart-specialen hade han inte, eller också hade han sålt den redan. Så där fick jag ju en otroligt fin samling. Som jag tyvärr splittrade sen. Skilsmässa, flytt, grejer. Allt som kan hända. Ja, det är synd. Jag hade en otroligt fin tidningssamling. Men som sagt, då krängde jag mycket Veckorevyn, Hemmets Journal, Hennes, allting med ABBA eller Okej-tidningar med Patrick Swayze var ju värdefullt i Europa då när eBay var nytt. Liksom. Det var så mycket att sälja som jag inte hade en aning om. Så då finansierade jag mina köp på det sättet och bytte och byggde upp ett visst kontaktnät. Så. Men numera så, jag köper någon ibland. Jag letar inte jätteaktivt. Nej. Men jag försöker komplettera upp vissa länder som jag vill ha lite mer komplett. Då. Men att
du samlar för att få komplett. Jag skulle kunna tänkt mig att ha samlat på, jag tog bara Musikens makt, precis som du säger, det är en tråkig jävla tidning. Men den är unik när det gäller svensk progg från den här tiden och men liknande grejer. Och då kanske man av någon annan, man kan få hålla på med ett projekt med någon artist. Och då vill man ha så komplett som möjligt och sen när man är klar så iväg med samlingen. Hur var dina tankar här? Mina tankar var, jag hade ju en idé, jag ville göra en bok. Men jag hann inte, för sen kom ju Fabbe och hans polare och gjorde posterboken. Som jag faktiskt hjälpte till. En hel del tidningar där det faktiskt var min samling i den boken. Och även de här gamla tyska tidningarna var med, så här Bravo-poster och posterpress och sånt. Jag sparade på sånt också. Ja. Så jag var med lite till hörn där. Fast jag hade velat gjort en komplett bok med fler tidningar. Jag förstår det. Kanske ha det som något referensarkiv i framtiden, vettigt. Men jag var lite sen på bollen. Ja. Men för det finns ju en del som, dels Fabbe och gänget då, som du pratar om. Och sen finns det andra personer som har tagit hela Okej. 80-tals Okej. Ja, skannat. Ja. Man har sett det. Och det är också en sån här gudomlig gåva till oss allihopa. Men har du någon tanke på framöver något projekt i den här klassen? För det är ju stort det här projektet. Nej, jag vill bara mysigt i min man cave. Det är ambitionen. Och som sagt, komplett det kan det inte bli. Men kanske vissa då, att kanske vissa tidningar kanske vill ha alla. Men jag kan ju inte ha alla med Kiss-omslag. Det är ungefär som åtminstone för mig förr när man samlar på frimärken. Jag vill ha alla frimärken från alla länder i min samling. Är man 8-9 så kan man ju gå på den. Men sen när man blir äldre så inser man att nej. Vi är i alla fall otroligt tacksamma för att ha fått hänga hos dig så länge. Alltså ni anar inte, vi har varit här i flera dagar. Ja, det är nästan sant. Men länge. Och det har varit fantastiskt. Och jag har nog säkert flera tillfällen sagt, här vill jag, ni kan stänga in mig i det här rummet. Ni kan ge mig lite mat då och då. Det är jätteokej, men jag vet ju att så kan vi inte göra. Men nej, vi har mycket att stå imorgon också. Ja, imorgon är en kisstät dag. Men Martin, tack. Tack själv. Trevligt.